Socialdemokraterna på interpellation 874 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, internationella stödligor i Sverige. Ordet går först till statsrådet Mikael Damberg, varsågod. Fru Talman, Thomas Morell har frågat mig vilka åtgärder regeringen och jag avser att vidta för att Sverige inte ska vara det land de kriminella ligorna väljer på grund av att som IF konstaterar risken att åka fast i låg och konsekvenserna är milda. Slut citat. Att slå tillbaka mot stöldligor och bekämpa all form av kriminalitet har varit högt prioriterat för regeringen, och vi har arbetat målmedvetet för att de brottsbekämpande myndigheterna ska ha resurser och effektiva verktyg att göra just detta. Att bygga ut Polismyndigheten är en central del i arbetet, och vi genomför en historisk satsning på myndigheten. Vid halvårsskiftet 2021 hade antalet polisanställda ökat med 7 000 i förhållande till januari 2016. Under de närmaste åren väntas flera tusen nya polisen anställas poliser anställas runt om i landet. Därmed ökar den brottsbekämpande kapaciteten. Det straffrättsliga skyddet mot tillgreppsbrott och helleri har förstärkts genom lagändringar som trädde i kraft den 1 mars 2021. Lagändringarna genomfördes bland annat i syfte att göra det mindre attraktivt för internationella brottsnätverk att verka i Sverige. Genom lagändringarna ska systematiska inslag vid stöld och häleribrottslighet få ett större genomslag vid bedömningen av, ett, av om brottet är grovt. Dessutom har försök, förberedelse och stämpling till helleri kriminaliserats. Det har också införts en ny straffbestämmelse med beteckningen inbrottsstöld med ett minimistraff på ett år, vilket är högre än det som gäller för grov stöld. Polismyndigheten, Tullverket och Kustbevakningen haft ett gemensamt regeringsuppdrag att förstärka bekämpningen av internationella brottsnätverk som begår tillgreppsbrott i Sverige. Det har bland annat lett till en utvecklad myndighetssamverkan och att Polismyndigheten vidtagit åtgärder för att förbättra sitt operativa arbete på området. Efter att uppdraget redovisats har regeringen i myndigheternas regleringsbrev angett att de ska redovisa hur den samverkan som etablerats rörande insatser mot utländska stöldligor har fortsatt att utvecklas. För att möjliggöra en mer effektiv brottsbekämpning trädde också nya regler i kraft den 1 augusti 2021 som innebär att Tullverket får utökade befogenheter att ingripa mot brott som ligger utanför myndighetens ordinarie verksamhetsområde och som upptäcks i samband med tullkontroll. Det ger ökad möjlighet för tullen att agera vid till exempel utförsel av misstänkt stöldgods. Därtill kan nämnas att regeringen tillsatt en utredning om effektivare polisiära åtgärder i gränsnära områden som ska ta ställning till om det bör göras lagändringar för att öka polisens möjligheter att bekämpa brott nära gränserna. Utredningens förslag ska i första hand avse Polismyndigheten, men i den utsträckning det är motiverat får förslagen även gälla andra myndigheter, till exempel Tullverket och Kustbevakningen. Utredningen ska redovisas senast den 19 november senare i år. För att komma åt de internationella brottsnätverken är samarbete över landsgränserna avgörande. <kör> Och Ett sådant samarbete pågår aktivt, inte minst inom ramen för Europol. Regeringens uppfattning är klar och tydlig. Kampen mot stöldligorna ska fortsätta, och det måste prioriteras även i EU-brottsbekämpande arbete. Det bedrivs således ett aktivt arbete både från regeringens och myndigheternas sida, på hemmaplan och internationellt, för att förstärka bekämpningen av internationellt organiserad till, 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 bro, tillgreppsbrottslighet. Tack. Tack Tack för för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morel, Varsågod. Tack för ordet, till Thomas Då Varsågod. Fru talman! Tack för svaret, stadsrådet. Då står vi här igen. För vilken gång i ordningen som vi diskuterar de kriminella nätverken det har jag inte koll på, men det har blivit några debatter. Och den här interpellationen skrev jag i augusti månad. Och det hade varit en artikel i GT där man skrev om att det var 40 bilar som hade stulits på kort tid. Och de här kriminella nätverken har ju ganska raffinerade metoder där de skär bilar och inte bara bilar, utan det är ju traktorer, det är fyrhjulingar och gräsklippare, ja, i princip allt som inte är fastgjutet eller fastsvetsat åker ju med i deras transporter. Och Enligt polisen då så lägger handlare utomlands beställning på vilka fordon de vill ha, och de här kriminella nätverken levererar det. Och Den branschen som jag kommer ifrån. Närmast, innan jag hamnade här i riksdagen, så var det i och det har man ju ett bekymmer, för där fungerar ju bilarna som rullande reservdelsförråd. Så när man kommer ut på morgonen och ska utföra sina transporter så kan man ha klätt av hytten, alltså stora paneler dörrar. Man plockar en hjul, man behöver nya däck, och man tar bromsok och i stort sett allt som går det att skruva den. Och Då är ju den arbetsdagen och flera arbetsdagar framöver för det åkeriet strandsatt, för det tar ju ett tag att bygga tillbaka fordonet till trafikdugligt skick. Min tidigare chef på trafikpolisen vi brukar diskutera det här problemet gång efter annan. Och Då säger han till mig att ja, efter klockan åtta på kvällen så är ju vägen i princip öppen ut över och då rullar ju de här transporterna. Och Man använder sig av den olagliga yrkesmässiga trafiken i Sverige för att få ut stöldgodset, för det är ju sådana volymer och sån storlek på, på det godset som man skär. Så Det är lastbilar som är tvungna att göra. Och Jag brukar ju säga lite skämtsamt emellanåt att trafikpolisen de går hem efter Bolibompa, för då ska de gå och lägga sig och sova. Det finns inga trafikpoliser efter 22-23 på kvällen. Något enstaka turlag gör ett nattpass då och då, men det är inte särskilt ofta. Utan De går hem på kvällen, så att då är det fritt fram för dem att göra sina transporter. Man har gömmer upp i skogen där man samlar stöldgodset. Sen kommer dragbilen och hämtar godset, och så rullar det ut på natten från Sverige. Och det är i regel på det sättet att det stöldgods som tillgrips i, i Sverige är hos sin kund dagen efter. Så raffinerat är det, och så välorganiserade är de här kriminella nätverken. Och Deras masker i nätverket blir bara tätare och tätare. Och Regeringen är ju passiv i det här, vill jag påstå, och det har jag sagt mer än en gång. Vi har diskuterat det här. Det sker satsningar på polisen, ja, och det är jättebra. Men satsningarna är ju inte tillräckliga. Vi kan ju konstatera det. Vi har ett annat bekymmer i våra samhälle också. Det är de här ständiga skjutningar och knivskärningar och allt vad det nu är. Och sen har vi de här kriminella nätverken som opererar i landet. Och De här, de byter ju skepnad. De kan ha ett utseende på måndagen och se helt annorlunda ut på fredagen. Alltså, de, grupperingarna förändras. De har också olika platser de utgår ifrån. Ena stunden är de i Sverige, nästa är de i Tyskland och i Frankrike. Och så här håller det på. Och Då måste man ju rusta samhället att kunna angripa den här typen av kriminalitet. Och Då är insatserna från regeringens sida alldeles för saktfärdiga, och det är alldeles på tok för lite som görs. Och jag vill gärna ha ett svar på tankar som statsrådet har. Tack. Tack för det, statsrådet Mikael Damberg! Varsågod! Tack, fru talman! Ja, det här är inte första gången vi diskuterar den här typen av frågor, Thomas Morell och jag. Men man kan konstatera att vi har gjort enormt mycket på det här området, både utifrån att ge tullen ökade resurser och befogenheter. Vi ger polisen ökade resurser och befogenheter. Vi har skärpt straffen för exakt den här typen av systematiska brottslighet, som är räknade upp. Vi har dessutom, vid sidan av att myndigheterna har fått styrning från regeringens sida, att de ska prioritera samverkan kring den här typen av brottslighet som är internationellt kopplad. Och Dessutom att Sverige har varit ledande i europeiska samarbetet kopplat till de här frågorna så har vi också utredningar på gång, inte minst polisens befogenheter i gränsnära zon, som jag nämnde i mitt svar. Så Jag menar att det görs väldigt mycket på området. När det gäller bilar och bildelar kan man väl säga, det, att bara för att ge en liten bakgrund kring detta, så kan man säga om man tar ett historiskt perspektiv så jämfört med 2000. 11 2011 har de anmälda biltillgreppen minskat med ungefär 50 Stölderna ur och från motorfordon har minskat med 26 procent. Även utsatthet för bilstöld har minskat under den här perioden. Ur ett 20-årigt perspektiv, ännu längre, då blir minskningarna ännu mer markanta. 2001 så anmäldes det ungefär 60 000 bilstölder i vårt land. 2020 hade den siffran sjunkit till 10 000. Eh, minskning med 83 procent. Stölder ur och från fordon har minskat från 140 000 2001 till 50 000 2020. Och 2020. Det kan samtidigt noteras att antal personbilar i trafik i Sverige har ökat med någonstans 900 000 under den här perioden. Och vad beror det här på? då? Är det polisens framgångsrika arbete? Nej, inte i första hand, skulle jag vilja säga, utan det är ju nya krav. På biltillverkarna eh, inte minst krav på att nytillverkade bilar ska utrustas med elektroniskt stöldskydd, och det har blivit svårare att stjäla bilar, vilket har lett till den här trenden. Så Man måste titta på det i en helhetsperspektiv. Vi har sett en ökning av stölder från, mot, ur och mo, från motorfordon eh, 2020 och i början på 2021, eftersom de här internationella stöldligorna flyttar sig mellan olika kategorier. Och en kategori som verkar vara väldigt på modet just nu det är ju katalysatorstölder. Och det beror väl i troligaste fall på att de här metallerna i katalysatorerna är mer värdefulla idag än tidigare, och då finns det mer pengar att hämta i detta. De här stölderna enligt polisen, begås dock inte bara av internationella stöldnätverk. Här finns det också en del av våra mer traditionella yrkeskriminella på hemmaplan som, som lever ett liv, kanske inte helt i lagens namn. som... som som också använder det här för att dryga ut penningpungen. Så att det, här är, det här är ett problem som är stort. Och jag vill hävda att vi gör det lättare att utvisa människor. Vi gör det lättare att stoppa människor vid gränsen. och att Det här är ett arbete som måste bedrivas med stor kraft. Men jag tänker inte skriva under på att regeringen inte har gjort något, för det här är ett område som vi har varit väldigt aktiva på kommer fortsätta vara aktiva på. Men framför allt spelar det väldigt stor roll att vi får fler närvarande poliser över hela Sverige som också har tid och kapacitet nog att eh, både bevaka och ingripa mot internationella stöldligor som eh, verkar i Sverige. Så Därför ser jag fram emot de tusentals nya poliser som kommer att ta tjänst eh, de närmaste åren runt om i Sverige. För Det kommer att göra det ännu svårare för de internationella stöldligorna att agera. Jag vill också tacka alla de frivilliga organisationer, försäkringsbolag branschorganisationer som jobbar väldigt systematiskt med att göra det svårare för de här internationella stöldligorna. Det ger också effekt. Tack för det. Thomas Fru talman! Mm, tack för, för svaret, statsrådet! Ja, det är ju intressant det här med siffror. Men man kan vända på dem. Det är lite grann som en om man välter ut dem en burk. Men, men just det här med katalysatorstölder har ju ökat med 4 400 procent, tror jag det var sista jag läste. E, och Man har också ökat stölder av bildelar, bilar, traktorer, fyrhjulingar, båtmotorer med mera. Och Det är det senaste som har kommit här nu från If. Och Larmtjänst skriver ju så här. Att Det är tråkigt att regeringen inte tar problem med de internationella stöldligorna på allvar, säger vd för Larmtjänst. Ligornas härjningar orsakar stora kostnader för både företag och privatpersoner. Och Där faller vi in i det begreppet. Men vad som är ännu värre är att de systematiska stölderna bidrar till otryggheten i samhället på ett mycket påtagligt sätt. Och vi skulle verkligen välkomna att regeringen vidtar kraftfulla och effektiva åtgärder för att komma till rätta med problemet, säger vd för Larmtjänst. Och jag har, ju som jag sagt tidigare, mycket kontakt med mina gamla kollegor inom polisen. Några har slutat. En av mina kurskamrater faktiskt slutade för ett tag sedan. Alltså det fungerar inte längre. Man får inte de resurser man behöver. Man behöver ha nya ute på vägen, för det är på vägen vi måste arbeta för att få hejd på de här ligorna. Den senaste uppgiften jag fick av en kollega var att de vill anställa på den enheten där de är, men det finns inte pengar i budgeten. Då hjälper det inte att man utbildar nya om de blir stoppade av just budgettekniska skäl. Då måste regeringen lätta på börsen lite grann och se till att polisen får mer resurser. Så att Det finns pengar och anställda så vi kommer åt de här eh, ligorna där ute. Vi har diskuterat det här flera gånger förut. Stölder av bildelar är inte en isolerad händelse. Skjutningar är inte en isolerad händelse. Olaglig eh, yrkesmässig trafik är inte en isolerad händelse. Utan De här de går i varandra, och de kriminella nätverken opererar. Det är som en gammal kriminal Polis i Västra Götaland, sa, som ingick i den där transportsäkerhetsgruppen som jag satt ordförande för, att busen har bytt skepnad. Han är inte den här med den här ögonmasken på som man föreställer sig i björnligan, utan de kriminella idag har slips och kostym och opererar på ett helt annat sätt och ett annat, så att säga, andra metoder för att komma åt det man är ute efter. Och den här olagliga yrkesmässiga trafiken på vägen skapar ekonomiska resurser för annan kriminalitet i samhället. Och en viktig del i detta är just att stjäla bilar eller bildelar och sedan omsätta i pengar för att investera i annan kriminell verksamhet. Man kan liksom inte riva lite grann där och riva lite grann där och tro att det blir ett resultat, för det funkar inte. Utan Man måste ha en strategi på hur man ska komma åt detta. Och det har ju inte polisledningen. Jag har ju själv jobbat där, så jag vet ju lite grann hur isoleringen är i de olika chefsskikten uppåt. Jag brukar säga att det är ungefär en halvmeter isolering mellan varje chefsnivå. Och Man tror ifrån ledningen att kontroller på väg Det är lite grann att sparka på däck och kolla lampor, men det är ju så mycket mer där ute för att komma åt annan kriminell verksamhet. Nu måste regeringen. Öppna pengapåsen och se till att polisen kan nyanställa de som är färdigutbildade! Tack! Tack för det, statsråd Mikael Damberg! Varsågod! Tack, fru talman! Vi är helt överens om att vi behöver ha mer både lag och ordning, ordning och reda på Sveriges vägar. Det har varit ett avreglerat, utflaggat område där väldigt många transportbolag de facto har lämnat Sverige därför att konkurrensen inte har varit schyst därför Människor har utnyttjat. Och, och, och det har ju varit en naiv syn på hur transportsektorn ska utvecklas. Och det är därför som den här regeringen har både skärpt upp kraven på vad som ska gälla på svenska vägar i flera olika steg men också drivit på för en tuffare EU-lagstiftning på det här området så att människor inte ska utnyttjas. Och I det här så ligger också de transporter som Morell tar upp. om stöldgods eller kriminell verksamhet som antingen smugglas in eller ut ur vårt land. Och det är också därför som vi också både förstärker tullen, ger dem nya befogenheter och dessutom tittar på vilka befogenheter polisen ska ha i gränsnära zon, som är det område där där de här transporterna rullar igenom. Så att Jag menar att vi, vi har tagit flera grepp, och dessutom det internationella samarbetet har lett till flera stora beslag, när man har jobbat med andra länder. För Faktum är att det finns ju knappt ett, en lastbil som inte har rullat också genom Danmark på vägen till Sverige eller ut via Danmark. Så Det finns ju flera länder, eller då via färgerna till Tyskland, finns ju flera länder vi, vi bör samarbeta med för att stoppa den här illegala verksamheten tillsammans med andra. Och Det blir mer effektivt. När det gäller den konkreta frågan om pengar till polisen så är det ju verkligen så att vi håller på att bygga ut polisen helt exceptionellt. Vi håller på att få 10 000 fler polisanställda. Vi ligger före planen. Det var ju också en av anledningarna till att polisen under innevarande år, tack vare sin växtverk, har haft ett underskott, beräknat ett underskott på ungefär en halv miljard kronor för i år. Därför man har gjort fler anställningar i år än man kanske hade pengar till. Då har ju regeringen valt att innan budgetarbetet vara tydlig med att vi tar bort de där 500 miljoner kronor i underskott så man inte behöver lyfta dem till nästa år, så man inte behöver bromsa av på takten på tillväxt. Så då kompenserade vi för de 500 miljoner kronorna för innevarande år. Och det som ligger inför nästa år det är ju en nivåhöjning på ungefär 2 miljarder kronor för att Polismyndigheten i första hand ska fortsätta växa. Det ligger också ett teknikpaket, men det är inte oväsentligt heller, med kameror, sensorer och sånt som vill ha utökade möjligheter att arbeta med, inte minst hemliga tvångsmedel. Men den stora delen i detta är att det inte ska bli något hack i kurvan utan att vi ska fortsätta växa och anställa fler poliser. Och polismyndigheten har också varit tydlig med att de vill ha fler anställda som jobbar med trafikkontroller. Så att, eh, Jag är helt med på vagnen att vi har haft för få kontroller. Vi måste ha en stark kontrollverksamhet. Vi har också tidigare interpellationer jag kommer att konstatera att nu ökar kontrollerna på väg, men det finns mycket kvar att göra och det förutsätter också en ny Tack för det. Tomas Mörö, Sverigedemokraternas slutanförande, varsågod. Mm, tack för ordet, fru Talman. Tack för svaret, statsrådet. Ja, det är lite intressant det här, då, för att har, de här pengarna har ju trots allt inte ramlat ut, så det blir en effekt för de som jobbar ute på vägen. De får ju inte det här tillskottet av ny personal som man önskar. Och Tittar man också på eh, Dagens Industri den 1 september 2021 så har ju den här satsningen på fler poliser resulterat i 15 fem, fler poliser i Stockholm. Ja, det är Så står det i Dagens Industri. Jag kan inte göra så mycket åt det. Eh, är det fel så får vi nog hänvisa till dem. Men så är det. 15 poliser sedan slutet av 2015. Är det någon som tror att de kommer att hamna i ett system där man utbildar dem för kontroll på väg? Jag tror inte det. Och tittar man på If och deras utredning så står ju det också då att polisens nationella operativa avdelning, Noa, uppskattar att 90 procent av bil och bildelstölderna utförs av internationell organiserad brottslighet. De är ju här och opererar. Och för, tre år sedan så skrev ju om att eh, Sverige var ett smörgåsbord för de här internationella ligorna. Alltså det har ju gått ganska lång tid med kunskap om de här problemen, men man har inte satt in resurser för att komma åt det. Och Vägen är ju de kriminellas arbetsredskap. Det får vi inte glömma. Och Jag har tjatat om det, och jag kommer att tjata om det tills dess vi ser en förändring. Vi måste få ut tjänstemän på vägen. Som sätter käppar i djuret för de organiserade kriminella nätverken som opererar. Få hejd på den här Stölde, eller utförsel av stöldgods och införsel av smuggelgods! Om det sedan är vapen, ammunition eller unga tjejer som ska nyttjas för prostitution Så måste det bli en förändring nu. Tack. Tack för det. Att Mikael Tack fru talman! Ja, vi har haft för få poliser på väg, vi har haft för få poliser i utsatta områden vi har haft för få poliser på landsbygden i Sverige. Det är därför vi bygger ut Polismyndigheten. Och senaste halvårsskiftet så hade vi 7000 fler Polisanställda Jämfört med tillväxten började men det är nu den stora tillväxten av poliser sker över hela landet. Stockholm har vuxit med poliser de senaste par åren med 285 netto. Det är ju lite för lite. Vi måste ha många fler poliser i Stockholm också. Men det är helt sant att det minskade polisanställda i, på flera platser under ett antal år därför att man hade dragit ner på polisutbildningen med 90 procent. Så Det fanns ju inga poliser att anställa, så det blev ju färre poliser. Nu har vi fler poliser sedan ett antal år tillbaka, och vi växer väldigt kraftfullt. Nu har vi all, just nu har vi aldrig haft så många poliser i antal som vi har just nu. Vi har aldrig haft så många civilanställda som vi har just nu. Men vi måste bli avsevärt större för att klara alla polisens viktigaste uppgift, uppgifter. kan man konstatera att en rapport för tre år sedan talade om smörgåsbord. Ja, men sedan de tre åren har vi gjort väldigt mycket, inte minst på straffskärpningssidan. Vi har infört nya straff som gör det mycket straff som riktar sig just mot den här typen av systematiska stölder. Vi har dessutom fått till stånd mycket mer av myndighetsgemensamt arbete mot de här ligorna. Vi börjar utveckla ett starkare internationellt samarbete. Vi börjar bli bättre på att stoppa dem från att resa in i Sverige, och vi blir allt bättre på att utvisa dem om de har begått brott i Sverige. Och Dessutom ska vi se till att fortsätta eh, att bevaka vägar på ett bättre sätt än vad vi har gjort de senaste åren. Vi behöver fler kontrollanter på våra vägar för ordning och reda men också för att bekämpa brottslighet. Så Om detta är jag säker på att Thomas Morell och jag kommer att diskutera flera gånger igen, men vi är helt överens om problembilden. Vi har haft för få poliser. Vi har för få poliser. Vi kommer behöva fler poliser framöver. Tack så mycket för det! och Därmed så är debatten med anledning av interpellation 874 Thomas Morell, Sverigedemokraterna, angående internationella stöldligor i Sverige avslutad.